Ja, god dag. Idag är det då så mycket som den 8 november, onsdag. Dags för Dorcas här igen. Du ska spela här då, så att vi kan börja med lite så kallade sådär paradolia, eller vad det heter då. Vad det här, många kör här, kolla. Lite epic creepy här liksom. Sen ser det ut som två ögon och munda. Naturen som konstnär. Ja, det blir lite roliga grejer när snön smälter sådär liksom. Det är så här lite creepy grejer sådär liksom. Ja, nu ska jag parkera här och så ska jag ta in här och fixa i ordning så att vi syns in där vi flyger pianot. Hej! Ja, jag är ute på moppen här då. Jag ser att det kan bli så roliga grejer i snön här. Det kan bli som figurer här liksom sådär. Vi har alla möjliga roliga. När snön smälter kan bli sådär lustigheter sådär. Jag ska ta och backa bak lite grann så må det rulla lätt. Ja. Kul. Det finns en sida på Facebook där man kan vara med där då, som handlar om sådana som ser olika grejer i naturen och sådär då, som kan bilda olika figurer och grejer som den första jag filmade här innan då. Det har varit väldigt kul faktiskt. Jag ser ingen mer här just nu då. Det kan bli allt möjligt just nu som sagt. Nu ska jag ta fara hem och titta snabbt på. Hej! Passade på att torka av lamporna lite grann. Belysa lite bättre sen hur det var jag sagt. Jag syns det är väl bra framför också. Då. Jag ska ta en liten tur här då. Skönt att ha uppehåll just nu, så skönt att den inte regnar. Ska ta och åka lite vända, vad tänkte jag. Skönt är det faktiskt. Det är lite extra. Ja just det, nu är det väl livsöppet igen, ser de blinkar med lamporna där. Får vi sicka in den någon dag sen. Passa på att släppa förbi lite bilar här sånt.
Jag kan ju inte köra lika fort som de kör, så att jag lika bara får åka förbi först då, så att jag så slipper bli så lång kö bakom, tänkte jag. Det är 2-3 mil, så slipper jag vidare. Hej! Jag ska ta och åka bort åt det här hållet, tänkte jag. Kommer en bil där borta nu då, så jag måste ta och åka, så jag ska svänga vänster ner här nu då åt det håll, så att jag kommer därifrån och jag, så jag ska ner där, så att hej. Ja, då har jag varit och hälsat på lite en släkting då, det var jättekul, så att hade en bra pratstund, så det var trevligt och så, så att så nu är jag på väg hemåt där, så får se om jag får in på ICA idag eller alltså den dag imorgon, så ska inte ha något speciellt ändå, jag har väl det mesta hemma, så jag får se om jag får in en sån lite till, så att jag passar på pausa till lite här. Vad skönt väder ute så här liksom, det var inte så kallt och inte halt heller, så att jag tror det ligger kanske 2 grader eller sånt där. Jag kan ju se här först vad den här visar nu, den har varit ute så pass länge med den här, så att det, och den är, ja, det är svårt att se där. Ja, den ligger där precis. Ja, den visar till och med minus på den där. Jag vet inte om man ska ta. Det har inte halt i alla fall. Så att, ja, så att, ja, men jag ska ta och få vidare då, så ha det bäst. Hej! Ja, då är vi Ica här. Och då, hej, hej! Här är vi. Ica här då, så att här kan man köpa sådana fina prydnadspumpor där ju. Som jag köpte jag förut en gång. Så att det blir mörkt tidigt nu, så det känns lite konstigt när vi gör man en vänis i förstås sådär. Hej! Ja, du är ute och fräser någon sväng. Ja, jag har varit ute och hälsat på lite så. Så att det kunde komma ut lite grann när vi vände så. Ja, jo, inte gör det ont. Så att, ja, nu ska ta och fara in här en liten vända då, så att jag får in och få, så jag hittar någonting och då, så att jag, men ha det bäst. Ja, då var det hundastöket med lite handel där idag då, så att så nu är det bara parkera för kväll och så in. Det var skönt ute, för att det kom ut så här, kände det var. Men det är dags att få in. Ja. Klockan är väl 8:30. Gick ju, blev en stund som jag var och hälsade på sig där, så det var kul. Och, så att, ja, men ha det bra. Ha det bäst. Ta på själva. Hej. Thank you.
Ja, hej hon. Hoppas ni tyckte den här videon var kul. När jag spelade där på flyglinjen idag i kapellet idag, då var det under tiden man tände de där fina bivaxljusen då, så att, och sen tog en bild på ståljuset och sen först i början innan jag kom till kapellet eller innan jag gick in då, så var den roliga formationen i stund där, som en gubbe där, så att jag mixade till lite efter och sen det där med den där det där kärleksparet som jag kallade oss, sen den här roliga grisen där som säger nuff, eller lite textbubblan där då, så att, men jag har liksom sen lärt till lite andra sådana där bilder också då, så att jag har sådana videor tillbaka i tiden här, eller man går tillbaka bland videor och sådana som heter sådana parodier då, så att man kan skriva det på Google så här, så då får man fan läsa om det där, så att det är väldigt många som ser sånt där. Där man kan se olika föremål i stenar, moln och snö och is och vattenpölar och allt möjligt och löv och så vidare, så att det finns allt möjligt. Och jag såg till och med en hästprutt efter vägen som var precis som mitt hjärta faktiskt också då. Det finns nog med tidigare också då, bland sådana, så att det är alla möjliga sorts videos. Och sen de där optiska fenomenen som man kallar de molnen där som blir sådär. Det var sådana ljusfenomen som blev då när vi åkte, så att det blir som moln sådär liksom då. Så att den videon finns tillbaka tiden också där då. Så att om jag går tillbaka lite efter den, så att sen är det lite olika creepy videos och sådär då. Så att, och sen är den där som heter Fyra verkliga berättelser då. Sådana där jag var tillsammans med en annan då. Och vi upplevde parfymdoft som var i omgivningen. Där när vi satt i bilen och satt och knackade bakom bilen. Dunk, dunk, dunk. Jag såg en gubbe i en tidigare lägenhet då, som satt i mitt i rummet där med hatt och lång kappa. Och han vaknade en natt, satt i den här och så vidare. Så jag har varit med om lite olika saker och känt både energi och sånt där. Så att, men med, som just där med paralleler då, att man kan se olika mönster. Det kan bli liksom det som gör som där som mjöl så där på kanten på en bröd. Så det liksom bara precis mitt hjärta och så vidare, så att det finns mycket sånt här, så att det finns massa sådana där bilder och sånt, så att skriver man där paradoleia då på Google så finns det jättemycket bilder där som man kan se på andra som har tagit kort på sånt också då, så att jag tror det var någon, jag tror den här sidan heter som finns på Facebook som jag gick med i nu nyss då, där det är massa som jag så lägger in sådana bilder där också då, så att det är spännande. Ja, nu måste jag sluta så att inte videon blir för lång. Hoppas ni tyckte det var kul, så att jag har lite blandat tillbaka tiden både med Clintox-filmer och sex stycken som har filmat och lite mycket, ja, lite annat också då. Så att ha det bäst, hjälp på varje dag med att ta på själva. Hej!